Ibland så räcker med att vi bara är i vägen i 30 sekunder till en minut. Och det kan räcka för att en människa ska brinna av bakom ratten. Vad är det man gör då? Det håller jag inte utan. Det är absolut förbjudet att tuta inte utan. Tuta dem. Det går inte snabbare för oss. Tvärtom. Vi blir extra långsamma om de har tutat. För då ska vi tänka på arbetsmiljön. Vi måste tänka på att knuffa kärlen rätt. Usch, vad bråttom jag har. Det är fint väder också. Och just det, jag ska jobba. Har vi stannat bilen och börjat jobba och folk börjar tuta, då är det semester. Det är ju så i Stockholm. Alla har ju skitbråttom. Man ska förbi.